Hej och välkomna till Kosovo och Pristina. Nu är jag på vandrarhemmet här. Jag ska gå ut och käka frille som ni ska följa med på. Här är min säng. Och här är vandrarhemmet. Ja. På summet. Och vi går ut härifrån. Ja. Så, nu drar vi och käkar frulle. Ser vi kanske hittar Dua Lipa under tiden. Vem vet? Hon var här förra veckan. inte på vandrarhemmet såklart. Hon bodde nog lite bättre. Hon är från Kosovo. Faktiskt. Eller hennes föräldrar är från Kosovo. Kosovo-albane. Fick jag lära mig igår. Nu ska vi se om vi kan äta en god och nyttig frukost i den här. Ska jag hitta det på Google som ligger ungefär 6 minuter eller så. 450 meter. Sen så har jag fortfarande bestämt mig om jag ska dra vidare till något som heter Peja ska jag till. Kanske i denna video. Eller så blir det i nästa video. Beror på att den här är något till eller inte. Japp. Här har vi. Då bor vi på något som heter Central. Pristina Central Hostel. Som ni ser där på bilden. Pristina Central Hostel. Det är väldigt, väldigt trevligt för en lägenhet. Den där finns bara en toa. Så man får ju köa lite på toaletterna. Men nu går vi och käkar. Nu går vi och käkar. Frukost. Den viktigaste måltiden på hela dagen. Men, har ni varit i Kosovo? Kommentera gärna vad ni tycker. Än så länge är jag väldigt positivt överraskad. Jag har bara sett huvudstaden och gått en walking tour, så jag har inte gjort så mycket. Jag käkade en väldigt god falafel igår. Med några från The Walking Tour. Det var lite så socialt igår också. Vi skulle gå hit då, tror jag. Ja, så är det med Google Map. Men vi ses i restaurangen. Ja, det blev ändrade planer. Jag tänkte gå till ett ställe på Google Maps som hade väldigt god frukost. Men det fanns inte på Google Maps när jag kom fram. Så blev ingen frukost där. Så jag får nog gå och handla något istället. Så ändrade planer blev det på den här morgonfrukosten. Så jag ska se, hitta någon affär här. Jag gick förbi någon affär. Fresh food tror jag. Så får bli det istället. Sen så drar vi nog här så. Vi drar till Peja idag. I denna video blir det. Så häng med till Peja. Efter frukost, efter frulle. Nu är vi tillbaka på busstationen igen. Nu ska vi försöka hitta en buss till Peja. P-E-J-A. Peja. Som ska vara en härlig bergstad i Kosovo. Här kan man hajka, vandra, zipline, rafting kan man göra också. Lite alls möjligt. Ska vi se om vi kan hitta en till Peja. Peja. Busse Peja. Ska kosta 5 euro. Och det går väldigt ofta. Hej. Vi ser. Ja, den här bussen ska vi åka med. Vi ser. Här står det.
P-I-I-E. Men jag heter även Peja. Peje. Olika språk helt enkelt. Ska se om vi kan köpa något att käka här. Mellanmål. Chips. Nötter. Och cola ska vi väl ha. Ja, men vi ses på bussen. Kostar 5 euro som sagt. Är bara ungefär 90 minuter. Buss här, så det är inte jättelångt. Här kan man ha lite tidningen. Korsord. Här ser ni. Som är i Kosovo är en Kenya. Och här stavas det som man säger. P-I-I-A. Men jag spanar som heter P-E. Ja, nu ser jag. Det ska vara samma. Ni vet vad. Vi ska hitta någonstans att sova. Och ja, välkomna till Peja. Thank you.
har jag varit i Peja några timmar. Jag försöker fortfarande lista ut vad jag ska göra här imorgon. Om jag ska vandra. Här skulle jag bara vilja åka till någon sjö och chilla. För jag försöker lista ut. Det var en bar under kriget. Under Jugoslavienkriget. Som ni såg. Ja, det var ju upplyftande. Jag trodde det var, jag har inte riktigt koll på de här alla. Det såg ju bara en skylt, Panda Bar. Tänkte jag, kanske det var trevligt. Men det var det ju inte. Det var en något från det, från kriget, så att säga. Men ja, jag vet faktiskt inte vad jag ska göra. Man kan vandra här omkring också. Så kanske blir det en liten vandring av något slag imorgon, i nästa video helt enkelt. Ja, vi får se. Jag vet inte, du vet inte riktigt. Men det är, ja. Vad ska man säga? Det är nog det man ska göra, vandra. Man kan också hyra, eller man kan ju inte om man kan hyra. Men det är väldigt populärt att cykla här. Det skulle jag vilja göra. Men det får jag har försökt att se om jag kan hitta en hyra cykel eller en mountainbike, men det verkar inte gå. Då vi får se vad vi gör. Ja, det börjar bli kvällen nu här också. Då, ja, vi får se vad som händer i Peja, Kosovo. Tjena! God kvällen! Nu har jag kommit till Peja. Vad fan! Så, ja, lite det som vi gjorde i Istanbul. Bazaar. Ja, här är det ju små affärer, men det kan ju också vara marknader och så. Men här verkar det vara mest smycken, väldigt liknande där vi var på i Istanbul faktiskt. Och så det här får nog avsluta den här dagen i Peja. Mycket folk här. Men här kan du köpa allt möjligt. T-shirtar. Jag vill köpa en ny t-shirt. Den här börjar bli lite utblek. Det var den jag köpte i Bangladesh. Solblek och utvättad. Jag kanske ska köpa en ny t-shirt. Jag är här imorgon också. Som sagt, jag har fortfarande inte bestämt mig vad jag ska göra. Jag ska nog inte vandra. Jag ska nog bara chilla. Så jag kommer nog filma en ny video imorgon också. Men det blir väldigt... Det blir ännu mer flummigt än den här videon. Men i alla fall, Peja, en dag till. Sen så åker vi nog till något som heter Prisen. Jag säger nog, liksom, jag vet inte riktigt hur... Jag har ingen aning. Jag ändrar mig hela tiden. Lite ambivalent sådär. Det är väl, ja. Men ja, tack för att ni har tittat. Så ses vi i nästa video i Peja. Och vad vi gör då? Det måste ni ju följa. Trycka på följa-knappen. Och... Kanske tummen upp för den här videon så får ni veta vad jag kommer att göra i nästa video. Förmodligen inte mycket. Men något kommer vi ju såklart göra. Äta. Kolla man på några sevärdheter. Visa lite mer vandrarmöd. Jag bor helt själv på vandrarmöd. Inte en chef där. Inte ens ägaren där. Så det blir intressant. Så ha det bra. Vi ses nästa gång.